Hallå allihopa, Linda här och välkomna tillbaka till en helt ny SSO-video här på min kanal. Det var ett tag sedan jag satte mig ner och spelade in och spelade SSO för övrigt. Hela 2-3 veckor här nu så har jag bara fokuserat på skola i stort sett. Och sen så har drakarna haft Halloween, fest och grejer och efter den och innan den så var jag helt sliten och trött så att jag inte orkat, jag knappt suttit vid datorn. Så ja, jag minns faktiskt inte vad vi gjorde i förra Let's Playen. Jag tror att det var då vi sprang till den här bunkern och träffade på han snubben här, eller maken och farsan i familjen Rockwell. Och det gick väl inte så bra om jag minns rätt. Han jagade oss. Så jag tänkte att vi fortsätter helt enkelt och jag antar att det kanske blir en eller två videos till av familjen Rockwell. Sen vill jag faktiskt påbörja huvuddragen. Det var länge sedan. Daphne, min stackars älskling Edward, han gick utan att säga till mig. Just det, han har smetat, ja. Vi måste hinna ikapp honom innan han hittar sin pappa. Det skulle krossa mitt hjärta om Edward fick reda på vilket skick Terrence är i. För att inte tala om hur det skulle påverka Terrence. Jag vågar inte ens tänka på det. Tror vi kan hinna ikapp Edward på Blue Flower Daphne innan han når bunkern. Okej, det finns ingen tid att förlora. Vi rider till bunkern på vrakkusten. Håll ut Edward, mamma är på väg. Woohoo! Så var det. Jag tror jag avbröt förra gången när hon sa allt det där. För jag kände att det skulle ta för lång tid, va? Men jag tänker, vi rider inte dit, vi tar transport faktiskt. Och då ska vi ta transport till New Hillcrest. Hallå, ursäkta mig. New Hillcrest. Nej, du där är i. Vad heter det? Månskärsbyn heter det. New Hillcrest är i. Vi ser. Vilken är nu då snabbaste vägen? Förra gången när jag skulle dit så red jag helt vilse, minns jag. Hit ska vi, ja. Precis. Jag är inte helt ute och cyklar. Men om jag inte minns helt fel så... Nej, det är inte jättelångt bort, va? Det är upp här, vet jag. Ja, men vi ser ju cirkel på kartan, herregud. Och träderna är fortfarande lika vackra efter Halloween outfiten, Halloween uppdateringen. Halloween är för övrigt över nu. Jag kanske... Oh no, han springer in. Jag kan känna att det är lite trist men ändå väldigt skönt att det är över. Det är snart jul, hörni. Och nej, vi har inte tid. Vi har ingen tid att diskutera. Jag måste gå in i bunkern. Följer du med, Daphne? Run! Ja, då är det min tur då. Här har vi en häst. Hallå hästen, Rocky. Ja just det, du är den hästen vi tog hand om, ja. Det är hans pappas häst. Den stod, eller står nere vid Nyhyllkrestallet. Musiken här inne är så här kuslig. Hallå? Hallå? Vad är ni? Där var ni! Kom fram någon gång din fegis. Jag hör att du är här. Oj, kallar han sin pappa fegis. Men Edward, du måste förstå att jag aldrig tänkt lämna dig. Jag kan inte göra något åt det här. Jösses. Och giftet blir ännu värre än när jag är stressad. Lydia och Daphne, kul att se er. Ni måste få iväg Edward härifrån. Gå och lämna mig här. Det spelar ingen roll vad som hänt. Du måste vara med oss, pappa. Sluta, Edward. Jag önskar inget hellre än att vara med er. Men jag kan inte. Jag kan inte vistas bland vanligt folk med det här giftet i kroppen. Åh, jag är ledsen, mina älsklingar, men jag kan inte vara nära er. Jag måste gå. Farväl, min underbara familj. Nej, pappa, gå inte. Ah, jag förstår inte. Vad då för gift? Oh no. Du ska få veta. Jag är rädd att du har rätt, Daphne. Vi kan inte hjälpa Terrence, så det är lika bra att vi ger oss av. Jag vill inte att Edward ska vara nära Terrence när han är så här.
Gör som jag säger, Edvard. Gå ut nu. Jag ska berätta mer när du har gått ut. De var snabba ut alltså. Det hade varit kul att kunna gå in i alla de här dörrarna. Hade ju kunnat vara ett ställe för event faktiskt. Typ lika kul att göra med någonting. Men man kan som sagt inte gå in i alla rum. Hur ska vi säga? Edvard, stanna! Hur kunde du gå hit ensam? Förstår du inte att du kunde ha råkat illa ut? Mamma, varför har du inte berättat för mig att pappa är sjuk? Och att han lever i en bunker? Det är väl klart att jag letar efter honom. Och hade du sagt sanningen till mig från början hade jag kunnat börja tidigare. Hur kunde du göra så här mot min mamma? Jag är faktiskt inget barn längre, så sluta behandla mig som ett. Edvard. Jag vet att du inte är något barn längre, men din pappa mår så dåligt och jag visste inte hur han skulle reagera när han såg dig. Han kan inte kontrollera sina känslor sedan han blev förgiftad. Han kunde ha skadat dig. Jag kan inte stå ut med tanken på att se dig sårad eller skadad. Inte på något vis. Förlåt mig, Edvard. Men pappa mår ju dåligt och behöver min hjälp. Du behöver inte vara orolig för mig. Det enda vi ska vara oroliga för är pappa. Jag kan inte sluta beskyddas längre, mamma. Jag tänker hjälpa till att bota honom. Så sluta behandla mig som ett litet barn. Finns det inget vi kan göra för att hjälpa pappa? Du säger att han skulle bli botad om han åt jordvikrot, Daphne. Varför kan vi inte bara ge honom det då? Vadå, giftet hindrar honom från att försöka bota sig själv. Så vi har ingen chans. Du tror vi kan fixa det, Daphne? Lura i honom mot giftet på något sätt? Hur? Ja, hur ska vi lura Terrence, Daphne? Vad säger du, Daphne? Om vi kunde blanda jordvikrot i något han fick i sig utan att han märkte det, skulle han bli botad? Vad ska vi göra, säger du, Daphne? Ett läppbalsam med jordvikrot i. Va? Säger du att pappa kommer till vårt hus varje natt? Och att mamma alltid ger pappa en avskedspuss när de skiljs åt? Du säger att när mamma kysser pappa så kommer han få i sig jordvikrot från läppbalsamet. Jag förstår. Vilken bra idé, Daphne. Men hur får vi tag på läppbalsamet? Det är bara att gå och köpa ett. Alltså, det är inte svårt. Jag tror jag vet. Någonstans i närheten av Månskärebyn ska det finnas en väldigt duktig alkemist, har jag hört. Han borde kunna hjälpa oss att göra läppbalsamet. Jag vet inte exakt var han håller till, men jag har hört att hans hus är ganska speciellt. Så det borde inte vara så svårt att hitta. Vi kommer bota pappa! Hurra! Och Daphne, du är ett geni! Ett läppbalsam med jordvikrot. Det hade jag aldrig kommit på själv. Du säger att du kan rida till alkemisten på Momomangen och se till att läppbalsamet blir gjort. Bra. Jag och Edvard rider hem så länge. Här får du jordvikrot av mig till läppbalsamet. Leta i och kring Månskärebyn och efter alkemisten. Och därefter skynda dig. Min familjs öde ligger i dina händer. Dun, dun, dun. Jag vet ju exakt vart den här personen i fråga finns. Och det är faktiskt i närheten här. Han bor nämligen vid kvarnen där, vattenkvarnen. Där. Vi kanske kan, vi tar den här vägen till och med. Jag behöver inte rida över bron. Här är han. Fredrik heter han väl antar. De stavar det väldigt märkligt. Sen kanske man stavar så, jag vet inte. Men vem är du då? Hallå där, Daphne. Fredrik heter jag. Kallar han Fredrik. Trevligt att råkas. Det är förresten trevligt att någon stannar och pratar med mig överhuvudtaget. Det blir lätt så att jag försvinner in i min egna lilla värld. Så det blir inte att jag pratar med så många. Inga alls faktiskt. Nej, tråkigt. Du verkar angelägen om någonting. Jajamän. Undrar du om jag möjligtvis är bra på alkemi? Alkemi kanske heter alkemi. Inte bara bra, helt enastående om jag får säga det själv. Varför undrar du? Undrar du om jag kan göra ett läppbalsam? Självklart, det är en baggis. Varför undrar du? Säger du att du behöver min hjälp? Ingen vill någonsin ha min hjälp i den här byn. Alla bara tar mig för givet. Så du säger att du behöver min hjälp. Då så.
Alkemisten, säger man alkemist eller alkemist? Jag säger alkemist nu, för det är kemi, alkemist, ja. Fredrik, till din tjänst. Jag ska göra det bästa läppbalsamet du någonsin haft på dina läppar. Du kan få det med smak av det sötaste bären du kan tänka dig. Vad sägs om jordgubb eller körsbärssmak? Vi kan också göra ett läppbalsam av de mest väldoftade och vackra vildblommorna du kan plocka på ängarna här i trakten. Det fixar vi. Inga problem. Det här kommer bli så bra. Du vill göra ett läppbalsam med jurvikrot, säger du. Har du någonsin smakat på jurvikrot? Det smakar ju värre än ett par gamla svettiga strumpor. Blä. Ja, ursäkta att jag frågar, men vad skulle du ha det här läppbalsamet till? Du berättar om familjen Rockwells tragiska öde för Fredrik. Och nej. Är giftet här i Påna? Aj, det var inte bra alls. Oj, jag varnade dem för att det här skulle hända. Men det var ingen som lyssnade på mig, såklart. Och nu händer det här i vår fina lilla bygd. Undrar du om jag vet någonting om det här? Jo du, jag har länge försökt att få folk att förstå allvaret med allt avfall i häxans pisträsk. Om ändå folk hade lyssnat på mig så kanske det här aldrig hade hänt. I folkmun kallas det som Terrence har för träskets förbannelse. Giftet som kommer in i kroppen driver den drabbade till vansinne. Sakta men säkert tappar den olycklige bort sig själv och alla positiva tankar. Giftet beter sig som en parasit som tar över och ändrar bärarens personlighet till någonting horribelt. Till slut så ser den smittade sitt nya negativa och destruktiva beteende som det normala tillståndet. Men det värsta av allt är att om det inte blir botat i tid så blir de smittbärare. Och eftersom de också blir väldigt aggressiva och oberäkneliga så kommer de föra förbannelsen vidare till andra. Bygdens invånare är i fara. Säg inte att du också har giftet i dig. Har han klöst eller bitit dig? Tur att du inte blir smittad. Vilken tur att du kom hit, Daphne. Det finns fortfarande tid att ändra Terrence Rockwells tragiska öde. Ursäkta om jag säger det, men woohoo! Äntligen ett riktigt uppdrag. Jag har inte gjort någonting som har varit så här spännande och viktigt på väldigt länge. Jag tänker efter så har jag nog aldrig gjort något sånt här tidigare. Ja, förlåt, men det här är så spännande. Jag kan hjälpa dig. Jag har det perfekta receptet för det du söker. Mm. Jag har författat en egen bok med massvis av recept. Hämta den åt mig, är du snäll. Sedan kan vi börja. Jag har döpt den till Alkemist Fredriks Nette Guide till god alkemi. Alkemi. Jag har ställt en bokhylla med en del av mina böcker utanför mitt hus här. Så att alla kan ta del av min rika bokskatt. Hoppas du kan hitta den bland alla andra böcker. Det är väl inte jätteklokt att ta den utanför så ifall det skulle regna eller bli fuktigt eller något sånt där. Du skadar dem. Var den svår att hitta? Folk kallar mig tokig för att jag sparar recept på allt jag kommer över. Men man vet ju aldrig när man behöver ett recept på läppbalsam. Mitt mål med boken är att den ska väga mer än 5 kilo innan jag är klar med den. Jag gillar böcker med tyngd. Nu ska vi se. Bläddra. Ja. Jag bläddrar så fort jag kan. Bläddra. Här är det. Jag har nästan alla ingredienser som behövs. Men råkar du möjligtvis ha ett av Terrens hårstrån på dig? Nej, säger du. Misstänkte det. Du måste få tag på ett av Terrens hårstrån. Annars kommer vi aldrig kunna tillverka läppbalsamet. Säger du att du kan gå till bunkern och hämta ett av hans hårstrån? Det låter jätteläskigt. Vågar du verkligen det? Du, allt moder du. Lycka till, men och ta det försiktigt. Nu ska vi plocka hårstrån. Det känns som att jag kommer bli jagad igen, va? Extra intressant. Nu ska vi se vart bunken ligger här uppe. Nej, men det känns som att vi kommer bli jagade igen, va? Det känns inte, som sagt, safe. Ska vi se. Woohoo! Let's go! Tillbaka vid bunken på vrakusten igen. Vad kommer hända den här gången? Samla mod och går in i bunken för att försöka hitta ett av Terrens hårstrån. Ja, det kommer ju definitivt hända någonting. Det känner jag på mig det. Man skriver inte sånt där bara för att.
Jajamän. Det gäller att hålla sig undan. Går du rakt fram där igen? Går du runt där? Ja, du går runt. Okej. Okay. Då smiter vi hit. Jag antar att det finns ett hårstrå. Jajamän. Och jag antar att han cirkulerar bara runt den där grejen där. Jajamän. Det är bara för oss att smita ut igen. Okej, det är mine. Det var på fisen. Det är bra. Vi märkte att han inte såg oss. Men då har vi ett hårstrå. Nu ska vi se. Undrar om det blir dagen efter. Det blir väldigt lägligt. Och så. Oh, det blir väldigt lägligt som sagt. För jag tror inte vi hinner så mycket mer. Bra jobbat, Daphne. Okej, ska vi hjälpa dig nu? Hjälten återvänder. Jag skulle ljuga om jag sa att jag inte har... Sa att jag inte har tvivlat. För då har vi ett hårstrå med dig. Woho! Vad modigt av dig att du gick ner i bunkern igen. Tack vare ditt enastående mod så har vi alla ingredienser. Nu är det bara att blanda ihop dem till ett läppbalsam. Du säger att du kan blanda ingredienserna, Daphne. Ha, du är bra på att ta för dig, du. Det är klart att du ska få göra det. Jag litar på dig. Se till att du följer mina instruktioner. Nu sätter vi igång. Frågan är, du är säkert på bordet där också vi ska till. Gör upp en eld. Hämta kokosolja. Häll kokosolja. Hämta jordvikroten. Hämta Terrens hårstrå. Ja, var det så lätt. Bra jobbat! Nu är läppbalsamet färdigt. Färdigt. Vi har gjort detta fantastiska läppbalsam tillsammans. Fredrik och Daphne. Vilket team vi är. Så du rider till Nygräs direkt för att ge läppbalsamet till Lydia. Låter som en bra idé. Jag hoppas att du kan rädda familjen Rockwell från det tragiska öde. Från detta tragiska öde. Lycka till. Yes, sir. Vi ringer hem faktiskt. Så. Jag antar nu att vi ger läppbalsamet och så ska vi... Jag för mig att det är här vi ska gömma oss och hålla utkik och grejer. Frågan är om det blir för långt eller om det blir för kort. Men jag tror att om jag väntar med allt så riskerar jag eventuellt att nästa avsnitt kommer bli för kort. Så jag tror faktiskt att vi kör allt i ett svep. Daphne, lyckades du göra läppbalsamet? Säg att du lyckades. Du har läppbalsamet. Otroligt. Jag vågade knappt hoppas på att du skulle lyckas. Jag är så otroligt tacksam. Jag hoppas att det här fungerar. Terrence var här igår och han har blivit mycket sämre de senaste dagarna. Han tvekade till och med när vi skulle ha vår avskedskyss. Så vi får nog bara en chans på oss att bota honom. Oh, han måste bli frisk igen. Han ska kyssa dig. Men hur? Jo, nu vet jag. Vi måste ju få honom att vara stilla länge nog så att mamma kan kyssa honom. Det bästa stället att göra det på måste vara inomhus. In hos oss. Där kan jag därför gömma oss och hindra honom från att rymma om han vägrar kyssa mamma. Vi måste vara snabba, men det borde gå lättare där inne än här ute i alla fall. Säger du att vi borde sätta fart på en gång med att förbereda överraskningsmomentet, Daphne? Det tycker jag också. Kom, vi går in i huset och förbereder oss. Nu ska min familj bli hel igen. Yes, och nu får vi gå in i deras hus och deras hus är väldigt färgglatt om jag minns det.
Ja, eller ja, inte jättefärgglatt, men rött och svart. Vad modiga ni är. Vad ska vi göra nu, gubben? Men åh, kalla mig inte gubben, mamma. Jag är inget litet barn. Säger du att vi ska kunna gömma oss bakom någon möbel, Daphne? Ja, det låter ju jättebra. Vi flyttar soffan så kan vi gömma oss bakom den när pappa kommer. Nu sätter vi igång, Daphne. Let's go! Ja, det här kommer inte alls vara suspekt. Mamma, du får vänta utanför och se till så att pappa kommer med dig in. Daphne, du och jag väntar här bakom soffan. Jag hör någon komma. Det måste vara Terence. Göm mig bakom soffan så går jag ut och möter honom. Let's go! Hej min älskade Terence. Jag har saknat dig. Åh, min stackars älskling. Du ser så trött ut. Har du ätit något? Jag känner mig så svag. Åh, vi ska vinna över det här älskling. Följ med mig in i huset så gör jag lite mat till dig. Det kommer få dig att må bättre. Välkommen hem älskling. Ta av dig skorna och känn dig som hemma. Eller, det här är ju ditt hem också. Ja, varför är du så nervös? Vad menar du? Jag ska bara göra mat till dig. Är det något för mig? Svara! Luktar jordvikrot. Jag hatar jordvikrot. Den äter jag aldrig. Snälla Terence, jag vet att giftet får dig att göra saker som du inte vill, men du måste stå emot det. Ta motgiftet. Nej, det här har gått för långt. Giftet har tagit över mig. Jag kommer göra dig illa. Det finns inte mycket kvar av den Thomas som du en gång älskade. Han är borta. Borta! Men Terence, säg inte så. Du skulle aldrig göra illa mig och Edward. Jag vill inte bli bättre. Flytta på dig. Jag kommer göra dig illa. Rau! Ta hand om Edward. Och nej, skynda dig Daphne. Ställ dig för dörren. Okej. Edward, Daphne, flytta på er. Nu! Jag kan inte stå emot mig själv längre. Pappa, du får inte gå ut härifrån. Snälla, jag förstår inte. Hur kan du inte vilja kämpa för att vi ska vara tillsammans? Det är för sent för att kämpa. Jag är ett monster. Akta dig för mig. Aj, gå då, men du kan i alla fall pussa mamma en sista gång. Sen kan du gå vart du vill. Nåväl, en sista kyss. Jag är ledsen Lisa, men jag måste gå nu. Farväl. Åh. Åh. Puss. Oj, det var en väldigt lång puss. Älskling. Pappa. Vad hände? Pappa, du är tillbaka. Woho! Va? Jag är tillbaka. Jag är mig själv igen. Som jag saknade älskling. Välkommen hem. Oh, vad jag saknat er, mina älsklingar. Det har inte gått en timme utan att jag har tänkt på er. Jag hade gett upp hoppet om att få vara med er igen. Men nu är jag här hos er igen. Hur lyckas ni med det här? Vi har hjälpts åt alla tre. Därför gjorde jag ett läppbalsam som innehåller jordvikrot. Jag hade det på mig när vi kysstes. Det var den bästa luringen jag någonsin har varit med om. Tack, Daphne. Se bara till om det finns något, om det någonsin finns någonting som jag kan göra för dig. Jag lovar att jag ställer upp för dig så som du har ställt upp för mig. Åh nej, jag kom just på att jag utsatte Isabelle för fara när jag skrämde hennes häst och tog hennes jordvikrot ner i spegelträsket. Jag måste be om ursäkt. Så du kan följa med som stöd, Daphne. Du är verkligen en sann vän. Tack, Daphne. Vi gör det på en gång så att Isabelle får veta varför jag gjorde som jag gjorde. Allting gott, slutet gott, allting gott, så säger man. Men vi ska som sagt prata med Isabelle först, så att hon kan be om förlåtelse. Sen antar jag att det är slut för den här questkedjan.
Och Isabelle är ju hon som startade uppdraget, eller hela questkedjan. Vi hjälpte ju henne från träsket. Trash. Hej Daphne, trevligt att se dig igen. Lisa, hur vågar du komma hit? Jag kunde ha gjort mig ändå mer illa än vad jag gjorde. Varför gjorde du det? Daphne, varför har du henne med dig? Jaså, Daphne, du tycker att jag ska lyssna på det som hon har att säga? Ska jag vara helt ärlig så är jag inte intresserad. Isabelle, jag är så hemskt ledsen för att allt jag har utsett dig för. Snälla, låt mig förklara varför jag gjorde som jag gjorde. Lisa förklarar varför hon skrämde Atlas och tog Jorvikrotens spegelträsk denna gången. Jag hoppas att du kan förlåta mig, Isabelle. Du ska få tillbaka Jorvikroten som jag tog från dig. Terence kan hjälpa mig med det nu när han är tillbaka. Kan du förlåta mig? Men oj, era stackare. Jag förstår varför du gjorde som du gjorde. Jag önskar bara att du hade berättat för mig att du behövde Jorvikrot. Då hade jag självklart gett dig den istället. Nu mår jag ju bra med min fina häst Atlas med. Så du är förlåten såklart. Fråga nästa gång bara. Tack Isabelle. Än en gång, jag är så hemskt ledsen för allt. Och jag lovar att fråga nästa gång. Nu rider vi hem. Skulle du kunna hjälpa mig hem också, Daphne? Tack. Du är mig en väldigt lat människa. Så! Nu är ni tillbaka. Ni är tillbaka. Tack Daphne för att du hjälpte till att bota pappa. Jag hoppas att vi ses snart igen. Kom förbi när du vill så hittar vi på någonting. Ja du Daphne, jag är obeskrivligt tacksam. Du har räddat mig från en evighet av förtvivlan. Om det någon gång finns någonting jag kan göra för dig, säg bara till så hjälper jag dig med vad den är nu är. Oj, får en klänning. Daphne, tack för all hjälp. Vår dörr står alltid öppen för dig. Kom förbi när du vill. Ja, vi fick Lisas finaste klänning. Och ja, inte min cup of tea kanske. Men ja, det där var väl som sagt allt för den questkedjan och vi verkar inte ha låst upp någonting nytt. Det där är som sagt spindlarna och det där är islandshästtävlingen. För övrigt så kommer det faktiskt nya islandshästar nästa vecka när jag spelar in det här. Eller nästa säsongsuppdatering. Så kommer säkert bli en sån islandshäst. Men som sagt, jag hade väl tänkt nu att eller fortsätta med huvuduppdragen för det var ett himla bra tag sedan. Och om jag inte misstar mig så är det i Elisabeth förberedelse för återbesök. Vad det nu var, jag minns inte riktigt. Men det får vi ta då helt enkelt. Ja, vi får se helt enkelt hur det blir med vi och sånt här. Alltså, det är mycket skola nu. Har vi tappat lite det här med YouTube och spela och spela in och sånt där. Just nu känns det som ett måste igen. Och det gör ju automatiskt att det inte blir roligt att spela in längre. Jag har ju som sagt, jag påbörjade min Minecraft-serie och min Sims. Sims 2 har jag väl släppt lite nu. Sims 3 vill jag börja med. Men Sims 3 vill jag inte fortsätta med än förrän jag har laddat ner lite mods och grejer för att få spelet roligare. Det är en liten process. Sen Minecraft, jag vet inte om jag vill börja spela in för de ska släppa en ny uppdatering. Caves någonting heter den. Och jag vet inte om jag vill fortsätta med Minecraft först den kommer ut så att vi påbörjar en Let's Play med den uppdateringen liksom. Vi får se, vi får se, vi får se. Men jag kommer säkert göra en onsdagsuppdatering nästa vecka då de släpper islandshästarna för jag kommer säkert vilja ha en. Men ja, det var som sagt allt för den här Let's Play-videon. Så tyckte ni om den får ni jättegärna tumma upp den. Och glöm inte att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Och så hoppas jag att du får en jättebra dag så syns vi i nästa video. Bye bye!